Gruppdynamik. Det är inte bara organiseringen och ledarskapet som har betydelse för vår psykosociala arbetsmiljö. Samspelet mellan människorna i arbetsgruppen, i arbetssammanhangen, dynamiken och olika konflikter i gruppen har också stor betydelse. En grupp är ju en samling individer som upplever sig ha ett gemensamt mål, som ömsesidigt är beroende av varandra för att nå målet, som påverkar varandra, att man är psykologiskt medveten om varandra, uppfattar sig själv som en grupp skild från andra. Och gruppen måste också kunna tolerera, handskas med olikheter och se olikheterna inom gruppen som en resurs för att det ska bli en bra arbetsgrupp. Vad en grupp är för något är dock inte helt enkelt att definiera. Det finns många olika typer av grupper inom organisationer och verksamheter. Man beskriver ofta formella gruppen, den som bildas för att förverkliga företagets produktionsmål. Men det finns ju också informella grupper som bildas för att tillgodose social vänskap och kontakt. Olika subgrupper som då är mindre grupper inom en större grupp. Primärgrupper med ett begränsat antal medlemmar som står i nära personliga och stabila förhållanden till varandra. Till exempel familjen. Sekundärgrupper är ju större och karaktäriseras av mer sporadiska kontakter. Till exempel den stora totala arbetsplatsen. Medlemsgrupper. En grupp som man är medlem i den egna arbetsgruppen är det funktionsmässigt en medlemsgrupp kan man säga. Referensgrupper, det är den grupp man jämför sig med, strävar efter att anpassa till och uppskattas av. Men vad kräver då samarbetet i gruppen av den enskilda individen? Jo, att denna ska känna en empatisk förmåga, vilja ta den andras perspektiv, vilja vara med och bidra, ha en stabil identitet, att man kan ta en roll, att man tål olika spänningar och konflikter som uppstår, förmåga att konstruktivt hantera olika konflikter och jämka mellan egna intressen och gruppens gemensamma intressen. När människor kommer samman och ska arbeta i en grupp, i ett grupparbete, på en arbetsplats, i en arbetsgrupp, så finns det alltid vissa faser som man går igenom i gruppprocessen för att skapa en gruppdynamik. De olika faserna är initialfasen. Denna fas karaktäriseras av osäkerhet, oklara normer och roller. När man kommer samman i en grupp, när man inte känner varandra. Man vill hitta sin roll. Sedan övergår det i en smekmånad. I denna fas uppstår en växande ömsesidig uppskattning och samhörighet, en vi-känsla. Och man börjar känna sig lite trygg i gruppen. Men samtidigt så är det ingen som vågar säga ifrån. Alla är måna om att behålla det trevligt och trivsamt i gruppen. Därefter går det över till integrationsfasen. Nu blir man tvungen till att utkristallisera sin egen roll. Det bildas subgrupper och normerna blir tydligare. Kommunikationen och informationen. Hur man ska samordna och ett mer arbetsinriktat innehåll. Man måste få någonting gjort. Därefter så börjar nästan alltid det bli konflikter. Konflikterna uppstår när man mer än en vill ha samma roll. När man mer än en vill bli ledare. När man tycker att någon annan inte gör så mycket som jag gör. Men om konflikterna bearbetas så har de en sammanbindande funktion. Man hittar sin plats, man vet sin roll och man kan gå vidare och arbeta tillsammans. Man kommer då över i mognaden där man jobbar som en effektiv arbetsgrupp. Gruppen kan nu handskas med såväl självständighet som beroende och intimitet.
processen börjar om när en ny gruppmedlem träder in eller någon försvinner från gruppen. Eller om man får nya arbetsuppgifter eller det förs in ny teknik på arbetsplatsen. En del grupper hinner aldrig igenom alla faserna innan något händer och att någon lämnar gruppen eller det kommer in nya arbetsuppgifter och ny teknik. Det blir kanske en omorganisation. Man börjar då om igen på initialfasen. Det här kan vara mycket frustrerande och hindrar arbetsron. De olika faserna kan ju också vara mer eller mindre tydliga och ta olika lång tid för olika grupper att gå vidare och ta sig vidare ifrån. En del grupper kan också fastna i en av faserna och inte komma vidare. Det kan också hända att olika individer i gruppen upplever att man befinner sig på olika stadier i olika faser. Mellan de olika faserna så kan det också finnas platåer. Och de karakteriseras av att ingenting händer. Det är ingen som vågar liksom driva vidare och komma vidare. Man tar en paus inför den nya satsningen. Det man kan vara ganska säker på det är att det inom arbetsgruppen och inom organisationen kommer att uppstå konflikter. Konflikter, motsättningar och samarbetsproblem kommer att existera så länge som människor måste samverka. Allt konstruktivt samarbete ger förr eller senare konflikter. I vitala och välfungerande grupper där människor är fria att uttrycka sig är olika uppfattningar oundvikliga. Konflikter i sig är varken bra eller dåliga. Det är hanteringen av dem som avgör om de blir konstruktiva eller destruktiva för ett arbetsenhet. En konflikt kan definieras som en sammanstötning av olika intressen. Man brukar beskriva att det finns flera olika typer av konflikter. Det finns maktkonflikter där man har olika uppfattningar om exempelvis om hur en uppgift bör lösas. Rollkonflikter. Vem gör vad och vem tar ansvar för vad? Intressekonflikter. Olika intressen, mål och prioriteringar. Värderingskonflikter. Olika ställningstagande. Man har olika människosyn, moral, etik, politik eller religionsuppfattning. Beteendekonflikter, där negativa attityder, trakasserier, besserwisser eller själviskt agerande har en viktig roll. Eller olika pseudokonflikter, där man helt enkelt letar på trycket från allmänt missnöje. I grupper och vid konflikter riskerar personer att bli utsatta för åsidosättande och till och med diskriminering. För att förhindra detta finns diskrimineringslagen, vilken syftar till att motverka diskriminering och främja lika rättigheter och möjligheter. Diskrimineringsgrunderna i lagen är kön, könsöverskridande identitet eller uttryck, etnisk tillhörighet, religion eller annan trosuppfattning, funktionsnedsättning, sexuell läggning, ålder. Begreppet kön innebär i diskrimineringslagen att någon är kvinna eller man. Förbudet mot könsdiskriminering omfattar också personer som planerar att ändra eller har ändrat sin könsidentitet. Könsöverskridande identitet eller uttryck. Med könsöverskridande identitet eller uttryck avses att någon inte definierar sig som kvinna eller man eller genom sin klädsel eller på annat sätt ger uttryck för att tillhöra ett annat kön. Begreppet omfattar dels en persons mentala eller självupplevda könsbild, könsidentitet eller könsuttryck och dels om någon uttrycker det som kan kallas personens sociala kön. Till exempel genom kläder, kroppsspråk, smink eller frisyr. Etnisk tillhörighet menas en individs nationella eller etniska ursprung, hudfärg eller annat liknande förhållande. Nationellt ursprung betyder att personen har samma nationstillhörighet som till exempel finländare, polacker eller svenskar. Etniskt ursprung innebär att personen har ett relativt enhetligt kulturmönster. Till exempel en person som tillhör någon av de nationella minoriteterna, såsom samer eller romer. Alla människor har en eller flera etniska tillhörigheter.
Alla kan därför bli utsatta för etnisk diskriminering. Med religion avses religiösa åskådningar som till exempel hinduism, judendom, kristendom och islam. Annan trosuppfattning innefattar sådana övertygelser som har sin grund i eller samband med en religiös åskådning, till exempel buddhism, ateism och agnoscentism. Politiska åskådningar, etiska eller filosofiska värderingar som inte har samband med religion omfattas inte av diskrimineringslagens skydd. Med funktionsnedsättning menas varaktiga fysiska, psykiska eller begåvningsmässiga begränsningar av en persons funktionsförmåga till följd av en skada eller en sjukdom, vilken fanns vid födseln, eller har uppstått därefter eller kan förväntas uppstå. Funktionsnedsättning innebär en nedsättning av fysisk, psykisk eller intellektuell funktionsförmåga. Det är alltså något som en person har, inte något som en person är. En funktionsnedsättning kan märkas mer eller mindre i olika situationer, som till exempel allergi, dyslexi, hörsel och synskador med mera. Tillfälliga begränsningar av en persons funktionsförmåga är inte en funktionsnedsättning i diskrimineringslagens mening. Sexuell läggning. Lagen definierar då sexuell läggning som homosexuell, heterosexuell och bisexuell läggning. Om vi då kommer över till ålder, så är ålder i detta fall definieras som uppnådd levnadslängd. Alla människor, oavsett ålder, omfattas av lagens skydd mot diskriminering. Ålder är en av de senaste tillagda diskrimineringsgrunderna i diskrimineringslagen. Det pratas kanske inte särskilt mycket om åldersdiskriminering i jämförelse med en del andra diskrimineringsgrunder. Men i en undersökning som jag gjort med 11 902 svarande i åldern 21-67 år så visade sig att av alla diskrimineringsgrunderna så var det vanligast att uppleva sig diskriminerad på grund av ålder. Kanske är det för att vi är så vana vid att det finns stereotypa bilder och förväntningar för olika sociala åldrar som inte reflekterar över den makt och maktmissbruk som används utifrån ålder. Kanske behandlas yngre personer på en arbetsplats som mindre vetande och kanske som barn av de andra som är lite äldre. Eller kanske får inte en äldre medarbetare samma möjlighet till kompetensutveckling, nya uppgifter eller ingå i nya projekt eftersom det betraktas som passé och som att de är på väg att passera sista förbrukningsdagen som anställda när de ska gå i pension. En del organisationer och företag är i det närmaste neofiler, det vill säga extrema strävar efter ungdom och att förnya. Att åldras i dessa organisationer kan därför vara särskilt komplicerat. Om arbetsgivaren har en positiv attityd och värderar eller med arbetstagares erfarenheter och kunskap så ökar också viljan att stanna kvar i arbetskraften. Och det är samma åsidosättande gäller ju även de andra diskrimineringsgrunderna. I en studie med medarbetare som var 55 år och äldre angav 8% av kvinnorna och 3% av männen att de upplevde sig åldersdiskriminerade i sitt arbete. Tillhör den äldre kvinnan en etnisk minoritet kan detta bli ännu mer i anledning av diskriminering att det sammanfaller. Individer som diskrimineras riskerar att drabbas av mental ohälsa. Diskrimineringslagen är tvingande. Men då, vad menas då med diskriminering? Jo, diskriminering avses i diskrimineringslagen direkt diskriminering. Alltså att någon missgynnas genom att behandlas sämre än någon annan behandlas i jämförbar situation. Om missgynnande då har samband med könsöverskridande identitet eller uttryck, etnisk tillhörighet, religion eller annan trosuppfattning, funktionsnedsättning, sexuell läggning eller ålder. Det vill säga inom diskrimineringsgrunderna. Man kan också bli indirekt diskriminerad. Alltså att någon blir missgynnad genom tillämpning av en bestämmelse eller ett kriterium. Eller för ett förfaringssätt som framstår som neutralt.
men som kan komma att särskilt missgynna vissa personer, såvida inte bestämmelserna och kriterierna eller förfaringssättet har ett berättigat syfte och de medel som används är lämpliga och nödvändiga för att uppnå det syftet. Bristande tillgänglighet, ja, det är ju då för personer med funktionsvariation. Men med hänsyn då till ekonomiska eller praktiska förutsättningar så kan det vara så att det är ett undantag. Trakasserier, ja, det är uppträdande som kränker någons värdighet och har samband med någon av diskrimineringsgrunderna. Sexuella trakasserier, ja, det är ett uppträdande av sexuell natur som kränker någons värdighet. Men också att ge order eller instruktioner åt något annan person som står i en lydnads- eller beroendeförhållande till att, då att diskriminera en viss person på ett sätt som avses i de här punkterna 1-5 ovan. Det är också diskriminering enligt 4 § i diskrimineringslagen. I arbetslivet så får en arbetsgivare inte diskriminera den som hos arbetsgivaren är arbetstagare, gör en förfrågan om eller söker arbete, söker eller fullgör praktik eller står till förfogande för att utföra eller utför arbete som inhyrd eller inlånad arbetskraft. Du kan läsa mer om arbetsgivarens ansvar för att förebygga och motverka diskriminering på Diskrimineringsombudsmannens hemsida som du kan nå via den här länken. När du sen vill gå vidare i föreläsningen så klicka här på krysset. Makt är ju något viktigt och nödvändigt i en organisation. Men makt kan ju också missbrukas. Berit Ås beskriver att det framförallt finns 5 typer av maktmissbruk som hon i sin forskning har knutit till genuskonflikter men som troligtvis kan användas på olika sätt inom organisationen och grupper och inte bara mot kvinnor. Läs mer om härskarteknikerna genom att följa länkarna. De 5 härskarteknikerna som Berit Ås beskriver, det är osynliggörande, förlöjligande, underhållande av information, dubbelbestraffning och påförande av skuld och skam. Det är viktigt att analysera och upptäcka konflikter i tidigt stadium innan problemen blir för stora och förvandlas till surdegar som drar ner motivation, engagemang, kreativitet, produktivitet och bidrar till vantrivsel och ohälsa. De här 7 stegen visar på hur man kan hantera en konflikt. Inventera vad handlar egentligen konflikten om. Låt var och en beskriva problemet. Skilj på fakta och värderingar. Beskriv och formulera problemet utifrån den information du inhämtat. Analysera sak, person och motivet till konflikten. Bedöm hur allvarlig är konflikten för var och en. Vilka alternativa lösningar finns det? Besluta och förankra detta hos alla inblandade. Presentera flera olika alternativa lösningar. Och beskriv för- och nackdelar med de olika lösningarna för var och en. Agera sedan och använda beslutet till en handlingsplan. Samtala med var och en av de inblandade och se så att alla är relativt nöjda. Gör en uppföljning och se så man även fortsättningsvis känner sig nöjd och inte överkörd. Fundera och reflektera. Hur fungerar gruppdynamiken på din arbetsplats? Finns det individer på din arbetsplats som notoriskt använder sig av härskartekniker? Finns det eller finns det risk för åsidosättande eller diskriminering utifrån diskrimineringsgrunderna? Hur hanteras konflikter på din arbetsplats?